ni har fått platserna bredvid varandra i alla fall. Krävt. Det är i kontraktet att inga saker ska vara oklara. Det var klara saker när man kom hit. Hur bra polare var ni när ni växte upp? Nej, vi var bästa polare. och vi har alltid, alltså, även när vi har varit utomlands nu så har vi haft kontakten. Även om det inte har blivit så att vi har setts jättemycket så har vi alltid haft kontakt. Och, mycket bra polare. Kolla de här Landskrona killarna. Man vill hela tiden vinna och så har du två sådana som vi, som oss två, som ja, när andra vill vinna hela tiden så ökar den segens prestation också. Och då utvecklas du. Och det hade vi faktiskt ett bra gäng i Landskrona som gjorde att man utvecklades bra. Hur är kroppen nu då? Den är lite stel faktiskt, efter 90 minuter senast. Det var ett tag sedan man fick det. Vad tycker du att Alex tillför det här laget? Nej, otroligt mycket kvalitet och man ser ju redan nu att även om han kanske inte är i absoluta toppform än så ser man att han tillför otroligt mycket kvalitet med sin fina vänsterfot och bra spelsinne, bra teknik och liksom ja, jag tycker det blir en annan division i spelet. Alexander Fanerud var underbarnet som A-lags debuterade i Landskrona som 16-åring. Vilken är bästa serien i Buster då? Supermark Bullen kanske. Efter att han lämnade tidningarna i pojkrummet har han spelat i de flesta ligor Europa har att erbjuda, senast i italienska Torino. Rasmus Lindgren började göra väsen av sig i holländska Ajax, dit han gick till akademilaget som 18-åring. Landslagsledningen fick upp ögonen för den defensiva mittfältaren och han spåddes en god framtid, men det blev bara två landskamper. Båda två egentligen, två som man tänkte att det här kommer bli ganska stabila och viktiga pjäser i ett svenskt landslag framöver. Och mycket snack om dig, vart ligger ni där då? Är det fortfarande liksom en tanke och ett mål att spela i blågult igen? Nej, det har aldrig varit något mål för mig. För mig har klubblaget alltid varit viktigast. Och jag fick ju göra två landskamper för några år sedan. Men det är absolut inget jag tänker på. Det är inget mål jag har heller. Du då? Nej, det där med landslaget. Självklart så hade jag ju gärna haft några landskamper på mitt CV så att säga. Men det har väl inte blivit några. Självklart så hade man ju kanske sett att man hade gjort några fler landskamper. Ska vi köra igen eller? Ja, okej. Okay. Det är så jäkla bra TV det här. Nu har du varit ute väldigt många år, tillbaka till Sverige. Vart i karriären ser du att du själv står just nu? Jag har tre år kvar här och känner mig inte gammal. Och känner bara att jag vill prestera här och att Häcken går bra. Liksom. Så. Ja, bra fråga. Har ju varit skadedrabbat ett bra tag. Inte spelat så mycket på sista tiden. Kommit upp lite i åldern också, men känner att jag har mycket att ge fortfarande och jag känner inte att jag är i slutet av min karriär, absolut inte, utan jag njuter just nu av att vara igång igen och ja, tar en dag i taget så att säga.